en applåd. Kom igen. Tack så mycket. Bredvid mig här har jag Birgitta Olsson, stridbar riksdagsledamot för Liberalerna. Och till höger har jag Ulf Skylt som är redaktör för den här boken. Hej herr diktator. Och den finns där borta att köpa för de som är intresserade. Och efter det här samtalet kan man också komma dit och diskutera om Ungern eller andra frågor. Om det finns intresse av det. Med mig här idag har jag också en annan liten bok. Nämligen den här boken som jag hittade efter min far hade dött 1992. Detta är dagboken som han skrev när han flydde från Ungern 1956 under revolten. Och det är alltså nu 60 år sedan och någon månad lite mer sedan som han flydde. Och med tiden efter att han hade flytt 60-talet så blev ju Ungern känt som den gladaste baracken i östlägret. Alltså det var den kommuniststat som hade lite lättast situation, lite friare än de andra. Jag kommer ihåg en kille som heter Hernádi, det var en gammal barndomsvän som sa: "You can get everything in Hungary in the 80s, but not marzipan. You can't get marzipan." För då använde man all marzipan och mandelmassa till tårtor, så man kunde inte köpa det. Så det var ganska tidigt så var det ganska fritt i Ungern. När min far flydde så gick han över en skogsdunge och kom till byn Nikic i Österrike. Och han hann uppleva att Ungern som blev allt friare. Och han slapp uppleva Orbans reaktion och tillbakavändande mot ett mer auktoritärt och slutet land. Jag undrar, när man talar om den här tillbakagången som sker i Ungern. Birgitta, du har nämnt för mig att det här är, vad ser du först och främst för exempel på att det finns en tillbakagång för yttrandefrihet och mänskliga rättigheter? Mm. Jag blev utsedd till svensk EU-minister i februari 2010 och styrt en månad efteråt så kom Orbán tillbaka till makten i Ungern och vi såg ju väldigt snabbt vad som var på hända. Det handlade allt ifrån om att sätta rättsväsendet ur spel, att avskeda gamla domare som också var hans skarpaste kritiker. Det handlade om att försöka sätta käppar i hjulet för pressfriheten, försämra för minoriteter. På fält efter fält såg man hur de liberala demokratins mänskliga rättigheter utmanades. Parallellt också som Viktor Orbán började att förakta den liberala demokratin. Han höll tal där han hyllade Putin som en stor ledare och just sa att liberal demokrati är inget som är kanske Ungerns framtid. Och många av oss började reagera hårt. Vi började försöka se till att EU skulle få ett system för att granska mänskliga rättigheter skarpare. Och det har EU fått idag som är lite bättre. Men fallet Ungern borde ju vara mycket tuffare. Man borde kunna dra in pengar, man borde kunna ha ekonomiska politiska sanktioner. Men var det då du upptäckte 2010, eller när var det första gången du upptäckte att han var ingen riktig liberal? För han var ju först en av dina kompisar. Absolut, det är helt sant att Viktor Orbáns parti var tidigare mer än liberala internationalen, men det fick också lämna liberala internationalen när man började slarva med liberala ideal. Och man ska också tänka på att när partiet kom, när det grundades, Viktor Orbán hade ju också förflutet i den kommunistiska rörelsen, så att han hade också ännu längre tillbaka ett sånt förflutet. Men då var det ju ett väldigt marknadsekonomiskt parti. Man fortsatte sen med marknadsekonomin som man nu har börjat slarva med också, men man svek liberala värderingar. Jag tycker att man ska se lite Ungern, inte som ett liksom enskilt exempel bara på vad som sker i Östeuropa eller Europa eller i hela världen, utan det här är numera också ett globalt fenomen. Vi har Donald Trump som kan bli, gud förbjude, USAs nästa president. Nästa år har vi val i Frankrike. Marine Le Pen skulle kunna bli Frankrikes nästa president. Vi har en galen politisk ledare i Filippinerna, Duarte, som för ett krig mot människor på gator i praktiken. Så att det är
det är en vulgär nationalistisk, vulgär populistisk ström i världen idag som är oerhört, oerhört allvarlig för alla oss som vill värna liksom en god demokrati. Är det rättvist att bunta ihop sådana olika rörelser under populism eller extremism? Det tycker jag. Det finns ju olika nyanser av brunt skulle man kunna säga. Det finns ju olika liksom schatteringar av de här främlingsfientliga, populistiska, vulgära politikerna. Men det tycker jag absolut att man kan göra. Och man ska ju komma ihåg att Orbán hotade ju för något år sedan att återinföra dödsstraffet. Det vet alla att det är ett krav för att komma med i EU. Det var faktiskt liberalen Hadar Cars som var den som fick igenom det när EU, när Sverige var nya medlemmar. Han hotade att göra det och då började EU reagera hårt. Men man borde ha varit mycket tydligare, tidigare och skarpare. Och vi har också Polen nu som går åt fel riktning. Jag är oerhört bekymrad som ja. Europavän. Låt oss återkomma till Polen lite senare. För jag frågar dig Ulf, du var ju med och du har ju varit redaktör för den här boken. Om jag ställer frågan så här, jag vill gärna höra ditt svar också, men beror den här reaktionen i Ungern, är det enskilda människors illvilja eller är det något i Ungerns historia som, eller struktur eller kultur eller någonting annat? Är det något strukturellt eller är det något individuellt det här beror på? Jag har funderat jättemycket på det själv, men jag vet inget riktigt svar. Tittar vi så är det nog en blandning av många olika av de här faktorerna. Men det finns gemensamma nämnare i flera av de här som du har varit inne på och som Birgitta har varit inne på, att det finns flera länder med liksom liknande utveckling. Och oavsett egentligen vilken politisk nyans som de styrande har eller om det är ett religiöst dominerat förtryck så finns det en del liksom gemensamma drag. Och då är det bland annat så att säga, vilka grupper man inriktar sig på. Man inriktar sig ofta på någon grupp av främmande. Det finns en etnisk dimension i det. Det kan gälla ett grannland eller en grupp inom landet och det har vi i Ungern där man utnyttjar, Orbán utnyttjar den liksom gamla fientligheten, gamla fördomarna som finns framförallt mot romer men också mot andra grupper i landet. Och då är det naturligtvis så att då finns det en grupp inom landet som har de här åsikterna som man liksom appellerar till. Liksom, det finns ju i många länder att det finns en grupp och finns det ingen som kanaliserar den, ja, då kan den gruppen vara ganska tyst, den märks inte. Men sen när det kliver fram populister som är beredda att utnyttja etniska motsättningar, då växer också motsättningarna i samhället. För då finner den här gruppen att deras åsikter valideras och plockas upp av politiska ledare och då blir de också mer aggressiva. Det ser vi också i Sverige. Mm. Att när den retoriken blir tuffare från politiska företrädare, då kliver också människor på gator och torg fram och är mer aggressiva. Vad är det, vilka åtgärder eller lagförslag är de som är mest flagranta brotten mot civilisationen idag, tycker du, i Ungern? Framförallt är det undergrävandet av de institutioner som om politiken slår fel så att säga ska skydda mänskliga rättigheter, det vill säga domstolar till exempel och många av de lagar och regler som ska upprätthålla individuella mänskliga fri- och rättigheter som vi har vunnit, de urholkas gradvis. Det är det ena stora komplexet. Och det andra, det är ju det här att man använder statsapparaten för egna syften, för politiska syften. Man använder det lite grann som liksom en lektion i hunddressyr. Att uppfostra dels statsapparaten själv, företag, inte minst medieföretag och medborgare hur de ska tänka och tycka på olika sätt, mer eller mindre subtilt. Men inte minst att man där har gjort om medialagarna så att man styr och kontrollerar den statsägda medierna. Men man har också väldigt starka maktinstrument mot de privatkontrollerade medierna. Och det finns flera exempel i boken på hur man tidigt började med det där på väldigt subtila sätt. Man undergrävde den fria radion, för de hade framförallt ungdomarna som lyssnade, genom att ställa krav på att man skulle spela mer inhemsk musik. Ja, då slutar ungdomarna... Vad spelar det för roll egentligen? Varför gör de en sån lag? Då slutar ungdomarna lyssna på den egna radion, så de var inte längre en viktig opinionsbildningskanal. De tappade 75% av sina lyssnare i under 30 på bara ett par år. Väldigt raffinerat. Birgitta, får jag fråga dig samma sak? Alltså, vad tror du? Kan du kommentera det? Beror det här på någonting som finns i Ungern? Och då finns det något speciellt i Ungern som är sådär reaktionärt? Jag har ju besökt lite släktingar och tycker att de är lite sådär traditionella. Ja, man ska väl akta sig som liberal att generalisera om länder och definitivt om människor från ett land. Men man kan väl säga av historiska rötter
så är ju nationalismen mycket starkare i vissa länder än i andra länder. Och jag kan ju bara ta som exempel som en engagerad Europapolitiker i människorättsfrågor. Om jag kritiserar Rumäniens regering för att behandla romer illa, vilket jag tycker att de gör, då är det ganska ofta så att jag får kritik från en del rumänska medborgare, men jag får också väldigt mycket hejarop, att många känner det bra att du kritiserar vår korrupta regering. Om jag däremot går ut och kritiserar den serbiska regeringen för att de har förbjudit ännu en Pride-parad eller den ungerska regeringen för att de har strypt pressfriheten på något sätt, då får jag direkt massor med olika hot. Alltså en väldigt stark nationalistisk våg som väller in i mejlkorgen och folk blir väldigt upprörda. Så jag tror att det finns en sån faktor som är väldigt stark, eller starkare i vissa länder än i andra länder, och det ska man också lägga till. Och då blir det också väldigt svårare också för oss som kommer utifrån ibland hur vi allra starkast och mest strategiskt ska kunna, förstå ni, kritisera men ändå göra skillnad så att vi inte vrider våra vänner, alltså försämra situationen för dem. Och där tror jag att vi har blivit bättre de senaste åren på att försöka stötta liberala aktivister, hbtq-aktivister, kvinnorättsaktivister. Att bygga upp liksom ett system på det sättet. Men visst, det är en starkare nationalism på en del håll. Det finns några drag och brutalitet, tycker jag mig säga, i den politiska traditionen. Jag kommer ihåg min far berättade om pilkorsarna under andra världskriget när de tog och sköt judar och slängde ut dem på isen på Donau. Det hade han ett rätt läskigt minne av att det hände. Det finns ett ordspråk som säger att den som har en ungrare som vän, han behöver inga fiender. Jag vet inte om det är sant. Men en annan fråga, jag kanske ställa den till Ulf då. När det gäller de här lagarna och inskränkningarna av pressfriheten och yttrandefriheten i Ungern, tror du att det är tillämpningen eller är det alltså tillämpningen av lagarna som skiljer sig från Sverige, eller är det själva utformandet, formuleringarna specifikt? Det är framförallt tillämpningen. Hur man använder dem och försöker att använda dem och liksom flytta fram positionerna. Men det handlar alltså också om formuleringar, men inte så jättestor skillnad. Och där kan jag påpeka att Sverige kan ibland, tycker jag, ha lite naivitet när det gäller såna här medielagar. För vi har själva i många år diskuterat att införa olika stödsystem som ska premiera kvalitet. Och det är bra så länge alla är överens om vad som är kvalitet. Men det är precis den typen av lagar som man då använder som såna här uppfostringsinstrument. Med hot om att dra in pengar till medier, stöd som pressstöd och liknande. När kvalitetsbegreppet blir politiserat, så att säga. Det vill säga när man egentligen bara fäster avsikt på vad är det för politisk ton som skrivs i artiklarna. Är de kritiskt granskande? Ja, då pratar man om att dra in pressstöd. Så det finns vissa skillnader naturligtvis. Och det är ofta de som då till exempel EU eller andra enskilda länder reagerar mot och säger det här kan vi inte acceptera. Då hittar man från Ungern kanske en lite mildare skrivning, men sen utnyttjar man den väldigt offensivt. Det finns, jag har en känsla under mina besök att det finns en ganska svag, så att säga, professionell journalistisk tradition i Ungern. Antingen är man för något eller så är man emot något. Det finns ingen, så att säga, opolitisk journalistik i Ungern. Antingen gillar man regeringen eller så gillar man den inte, och det är det handlar om. Är det ditt intryck också? Eller vad? Ja, samtidigt vet vi att det finns ju många liksom fantastiska, starka ungerska författare som har kritiserat regimen. Många av dem bor ju tyvärr i exil idag för att de känner att de inte ens kan verka i sitt land. Och där tror jag det som Ulf var inne på också, att vi ser ju att intelligensian i landet, inte minst bland många unga personer som är hoppet och framtiden, de väljer ju att lämna landet. Samtidigt som många av de tunga litterära gestalterna har flyttat till Wien, nej, men är i en annan värld nu. Jag tror väl att ett problem är att oppositionen, som i många andra dylika länder, är väldigt svag och väldigt splittrad. Och där skulle man kanske lära lite mer av länder som kanske Polen, där oppositionen har varit bättre på att formera sig över gränserna och att göra de här stora sociala protesterna. Polen går ju också käpprätt åt skogen just nu, på samma sätt som Ungern har gjort. Men jag är mer hoppfull om Polen, för där är motståndet mycket starkare. Och där kan man enas över partigränser för att man har ett högre mål, det vill säga att återerövra det fria ordet igen och se till att det blir ett regeringsskifte vid nästa val. Men det är en väldigt fragmentiserad opposition. Och Ulf var på ett stort liberalt möte i Budapest förra året, och det här var lite fokus på det, hur vi kan hjälpa till utifrån också att backa upp de här
krafterna. Har du, kan du berätta något från det mötet? Ser det lika mörkt ut som Birgitta tycker? Har du den bilden? Ja, tyvärr. Än så länge. Alltså, oppositionen har varit väldigt splittrad. Reaktionen när man har liksom fått stryk politiskt i val, det är att några håller kvar vid de gamla partierna och några startar nya partier som ska bli mer effektiva. Och sen splittrar man liksom rösterna mellan de här. Vi har sett försök till att då skapa stora koalitioner. Och det har varit lite lyckosamt. Senaste valet 2014 så lyckades en sån ta några platser. Men det gäller att hålla ihop det där samarbetet och också få det fungera långsiktigt. Sen beroende på Ungerns valsystem så kanske det fungerar bättre på lokal nivå. För man har hälften av mandaten som tillsätts proportionellt och hälften som tillsätts i enmansvalkretsar, ungefär efter brittisk modell. Och i det lokala samarbetet så är det lättare för partierna att samarbeta när man har en konkret kandidat och för en konkret kampanj. Så även om Orbán 2014 vann tillbaka 2/3 majoritet i parlamentet, så sprack den något år senare när man hade fyllnadsval i just en sån här enmansvalkrets, och då enades man bakom en kandidat som på ett sätt var ganska osannolik, för han står, Zoltán Kés står för den väldigt marknadsliberala delen som är fortfarande en ganska liten minoritet av oppositionen, men lyckades få med sig även de gröna och vänster och andra, och tillsammans så fick de då majoritet lokalt. Så det finns positiva exempel på att man kan samarbeta åtminstone på det lokala planet. Finns det inte risk att de kör in, har samma, utnyttjar makten, om de får makten, att ha samma auktoritära stil fast med annan politik helt enkelt, annat politiskt innehåll? Nej, jag tror inte det. Alltså, Ungern har ändå, det fanns en så pass tydlig demokratisk förankring i de partierna som ändå utgjorde parlamentet från frigörelsen och första fria valen början på 90-talet ända fram till nu. Så det är en stor del av befolkningen som röstar på antingen Fidesz, Orbáns parti, eller på det andra extrema partiet Jobbik. Men jag skulle säga att den allra övervägande delen av Fidesz väljare i alla fall, de är fortfarande i grunden demokrater, även om de kanske då röstar på ett auktoritärt alternativ. Men vi måste också titta, för tittar vi på andelen, en del beror ju på valsystemets utformning som jag var inne på. Majoriteten förstärks genom valsystemets utformning. Tittar vi på röstsiffrorna så är det fortfarande ändå så att det inte är en absolut majoritet av de väljarna. Och det är ju hoppfullt. Ja, okay. Birgitta, om du skulle, vad ska vi som svenskar göra för att stödja en mer demokratisk och mindre auktoritär stat i Ungern? Jag tycker på samma sätt som det var väldigt självklart för många här i publiken att stötta medborgarna som växte upp i de kommunistiska och socialistiska diktaturerna i Europa. Som det var inte många år sedan och det var inte många mil därifrån. På samma sätt tror jag att vi måste till att nu säkra den demokrati som kom efteråt, för den är hotad på allvar. Det är väldigt viktigt att förstå det, att det här handlar inte om att vi varnar för någonting som inte är så stort, utan det här är stort. Det här handlar om att hela grundvalarna för friheten i många europeiska länder är omskakade just nu, och det tror jag är viktigt att se. Och det kan man göra på väldigt många sätt. Det kan vara att försöka stödja aktivister, det kan vara att försöka bjuda in. Jag tyckte det var fullkomligt pinsamt förra året när Ungern var tema för bokmässan. Det var väl 150-200 olika seminarier. Det var två stycken som handlade om yttrandefriheten om Ungern. Förstår ni? Resten var om andra saker. Det var ett underbetyg på att vi inte lyckades då att sätta fingret på det. De enda seminarierna som var, det var när Ulf och jag stod och pratade här, och sen var det ett annat som vi var involverade i också. Och det tror jag är viktigt att ha, den här maratonloppet, att inse att demokratin kan försvinna ganska snabbt om den inte har uthålliga maratonlöpare som är beredda att vara solidariska mot våra vänner i andra länder. Och som sagt, det kan ni läsa mer om i den här boken som jag och Ulf har varit med och skrivit, som finns i Silks monter där borta. Birgitta Olsson, Ulf Skylt kommer att finnas där borta vid montern, och de är mottagliga för elaka kommentarer och personliga påhopp efter denna lilla seminarium. Tack så mycket för att ni kom.